Vår skola i Örebro erbjuder en 4 månaders praktik i Spanien. Så det var det som lockade mig, för jag vill arbeta med människor. Jag heter Anton Sellberg, jag går på Virginska skolan i Örebro och studerar hotell och turism. Jag vill arbeta med service och jag älskar att resa. Vår skola i Örebro erbjuder en 4 månaders praktik i Spanien. Så det var det som lockade mig, för jag vill arbeta med människor. Jag älskar att interagera med människor. Så då sökte jag till Hotell och Turism, för det var spännande utbildning. Vi hade massor av möjligheter till att få åka utomlands. Vi har gjort massor av praktik här och varit på stora mässor, julgalan, olika evenemang på konvent och arena. Vi har varit med och gjort så mycket och det är så mycket möjligheter för mig. Först och främst så vill jag arbeta inom en reception på ett stort hotell. För jag vill ha ett stort hotell där det finns mycket att göra. Och så vill jag ha mycket gäster från olika nationaliteter. Jag vill bemöta så mycket som möjligt, för jag tycker det är extremt roligt att utmana mig själv. Och sen såklart efter något år som arbete inom reception eller några år, så vill jag såklart studera mig upp i kedjan och kanske bli liksom något större.